Min son, hör skriet från vildmarken. Hur det lockar på oss. Sannoliken. Vad är hela tiden? Nej, nu! Ja. Ja, vildmarken bjuder på många överraskningar. Ja, då. Så är det. Wanna drink my days and no more alcohol. He's like my box against the wall. Så som djuren ser naturen. Så som djuren vandrar genom skogen, så vandrar vi genom livet. Ja, du vet. Sånt där.